Välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det lördag och det är dags för hoppträningshelg och ni får självklart följa med på det. Jag står i min sovkammare och ska precis ta och packa. Jag har mockat ganska nyligen och fyllt lite vatten i boxarna. Så nu tänkte jag att jag skulle ta och packa ner allting i släpet. Och sen åker vi runt 4:15 idag. Och klockan är väl typ 1:45 nu tror jag. Nej, kan det vara så lite? Måste vara mer. Klockan är 2:30. Så att jag skämtar bara. Vi har ju då en 2 dagars träning. Så det är markarbete idag och sen så är det mer hoppning imorgon. Och det ska bli väldigt kul. Men jag tänker att jag packar det jag behöver nu så länge. Fårskinnspadd. Hjälm. Handskar. Schabrak. Ska ta ett rent och sprillans nytt. Ska vi ha hoppjorden. Benskydd och boots, men de åker vi nog med också i och för sig. Sen ska vi ha träns, tyglar och de satt fast. Men tanken idag i alla fall är att det blir en vlogg. Eller tanken de här 2 dagarna är att det blir träningsvlogg. Så det kommer liksom vara lite mindre stallgrejer och mer ridning. Så det blir kul. Ska också ha vår martingal. Så, och ett och sen är det bara sadeln. Oj. Hallå. Och sen är det bara sadeln och ja, mig själv, Elise. Och ja. Det är väl det. Nu ska jag bära ner det här till transporten. Elise. Hej. Nu ska jag ta och borsta Elise. Och ja, göra henne i ordning för att åka helt enkelt. Hon, jag brukar alltid göra så att jag borstar och sånt där. Och sen så får hon gå in och äta lite och vila lite. Eller vila behöver hon kanske inte, men äta i alla fall. Och sen så åker vi, så att det brukar hon tycka om. De får gå in och chilla lite och hon märker ju av såklart att vi ska åka någonstans. Sen är hon ju inte så orolig. Nej. Men hon vet ju exakt när hon tar på den här grimman att då är det dags att åka. Sen är hon ju extremt van. Ja, det är det. Ja, det är det. Mm. Ska du hoppträna idag, Lis? Går det? Vad kul. Ja. Ska du hoppträna? Ja. Ska du hoppträna? Thank you.
gör alltid så när jag har borstat hennes mun. Jag tror att hon typ jävlas med mig. Så hon är i alla fall färdigborstad och fått fina hovar och sånt där. Jag har broddat av henne också, det gjorde jag förut. Så att nu ser hon ut så här. Oj, gud, det typ regnade på min kamera. Den här får vi fixa till då. Så. Så att nu ska hon få gå in i boxen igen och käka upp resten av sin mat. Och sen så ska väl jag gå in och käka lite innan vi åker. Och sen är vi redo för träning. Är du taggad, Elise? Väldigt nära, jag fick bajs på mina. Så, dags för träning. Och jag vet att ni gillar att höra lite vad min tränare säger. Så jag ska försöka bara prata när hon inte säger någonting helt enkelt, eller man inte hör. Men här är dag 1 i alla fall. Och vi rider lite markarbete. Och vi har gjort en del övningar innan det här. Men just nu har vi börjat lite med bommar. Och just nu gör vi en övning med travbommar. En liten volt. Och i galopp. Och sen så galopp över resterande bommar. Elise har varit jättefin hela dagen. Och varit fantastiskt lydig. Och mjuk och jättefin att rida. Jag hade bara en tendens att komma lite långt ifrån den bommen där. Men ja, det gör inte jättemycket. Men ja, som sagt, jättefina rida och mjuk och ja. Nu börjar vi och hoppa lite. Och då rider vi över dessa cavalettis. Så ni firar lite framåt till studsen. Sen hoppar vi den här lilla oxen som hon tittar till lite på. Och sen var det 5 korta språng. Jag är så taggad och kör lite race, men hon är ändå väldigt lydig ändå. Det är väldigt bra. Stort. Så att jag fick lite trångt fram till kavletten. Och här ser Amanda att jag ska lägga volt i hörnet där i och med att hon hela tiden vill dra sig därifrån. Bättre.
här gör bra med plats. Jag tar honom fint också. Jag är lite hög med handen bara. Här får jag lite kort på fem. Hon tog min förhållning så jättebra, så det är kul. God morgon. Ny dag. Klockan är ish 7:15. Och jag filmade inte, som ni förstår, efter träningen igår. Och vi kom hem väldigt sent. För vi byggde om banan inför idag. Så vi var liksom inte hemma förrän typ 9 på kvällen. Och jag är jättetrött idag. Men det ska bli kul, jag är jättetaggad ändå på att rida. Så nu har Elise käkat upp sin frukost och fått chilla lite. Och jag ska ta och linda av henne. Och sen så... Gud, jag vet inte ens vad jag ska säga. Eller vad jag håller på att säga. Jag ska linda av henne. Sen ska jag borsta. Och självklart ta ner grejerna till släpet igen. Som jag har putsat. Och sen åker vi väl typ 7:45. Oj, så mycket. Också. Ni såg ju när jag gjorde i ordning Elise igår, så tänker jag att jag inte filmar det igen. Det kanske blir lite tråkigt då. Så att det vi egentligen bara ska göra är att göra i ordning henne. Och hon ser fin ut i benen efter igår, även fast hon har stått inne hela natten. Jag ska liksom bara borsta igenom henne. Och sen så mocka med hinner. Sen så åker vi liksom bara. Så att jag tänker att vi ses på träningen sen. Eller hur? Ja. Du är också lite trött. Skönt att sova inne idag. Okej, dag 2. Här hoppar vi fram lite på ett litet räcke, och det är ju mer banhoppning idag då. Så vi brukar hoppa fram och sen börja rida banan ganska så direkt. Så det blir lite tävlingskänsla över det hela. Och Elise kändes faktiskt väldigt fokuserad idag och jättemjuk sen gårdagen. Så det var väldigt roligt. Hon väntar väldigt bra och hoppar fint och ja, gör runda fina språng. Fortfarande lite framhoppning. Där gör jag halt. För att få ut henne lite i hörnet som hon fortfarande inte riktigt vill gå i. Här gör hon ett jättefint språng. Ja, där vet inte vad som hände riktigt. Hon blev upprörd över någonting, men hon skulle gärna dra sig lite till vänster. Så fint.
Nu, just det, nu är det ett språng till bara för att rida på samma oxer igen. Men sen är det bana. Så här börjar banan nu och jag får med att, de hade inte så jättemycket under banan, så att jag kör lite voiceover här. Så nu är det oxer och lite kort fram till nummer 3. Sen kommer vi lite på snedden in på den här kombinationen, men det hoppar fantastiskt fint ändå. Hon räddar upp det hela väldigt, väldigt bra. Sen här gör min pojke en liten snurr. Men ja, ni missar inte jättemycket. Här har hon börjat att få upp farten ganska mycket. Gör dock inte så mycket för det är 5 ganska långa språng till trappen. Och sen är det oxer på båge. Och här har jag en tendens att komma lite... Alltså här kommer jag bra, men annars hade jag lite tendens att komma lite långt ifrån där. Nu är det 6 korta språng till boxen där. Tappar hon så fint och nu rider jag banan lite högre. För att jag hade lite svårt med högersvängen till oxer som hinder nummer 2. Så jag har börjat om här. Och då gick det mycket bättre. Lite kort. Här är hon så fantastisk. Vet inte varför hon rivit den bommen där. Men jag tror att det kan vara att hon kommer lite flakt kanske. Att jag möjligtvis driver på lite mycket. Och nu behövde jag verkligen bara få stopp. Gick lite fort. Amanda frågade om jag är, om hästen gör något annorlunda. Men det var ju helt klart jag som hade noll kontroll ett tag där. Bra där. Här får ni se att jag kommer få litet mellanläge till hindret som kommer härnäst. Ja. Jag avslutar med att ta denna linjen igen, bara för att få till lite bättre. Så då är vi tillbaka hemma. Kalle, jag är tyst. Träningen har gått superbra. Jätteroligt. Elise har varit superduktig och vi har även hoppat lite högre idag. Så att det känns som att vi liksom är på rätt väg om man säger. Så att det är jätteroligt. Och ja, Elise är liksom en stjärna. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Hon är liksom, ja, fantastisk. Så att det enda jag liksom behöver göra är väl att bli lite mer van vid de högre höjderna igen. Det var ju... Kallios tid som jag red lite högre.
Och det var ju några år sedan nu, va? Så att, nej men hon är fantastisk. Hon är lite hungrig just nu, men hon har fått mat. Vi har kommit hem för en liten stund sen, så jag har hunnit och göra rent hennes ben. Så det är lite kaos här på stallplanen, höll jag på att säga, men på stallgången. Men jag ska ta och smörja in henne lite med Annika gel. Och sen ska jag brodda henne igen i och med att det är lite isigt ute. Och sen ska jag putsa alla mina saker. Och ja, jag har massor att göra, känner jag. Så det är bara att sätta igång. Men nu är klockan typ 1:30 snart. Så att jag känner mig inte allt för stressad i alla fall. Man har massa tid på sig. Men vi börjar med det i alla fall. Nu liksom drar i sina sån här uppbindningsgrimskaft. Och så käkar hon nu här på pausen samtidigt. Hej. Hej. Du var duktig. Ja. Kalle och tyst. Tyst. Shh. Har du varit fin idag, Alice? Har du det? Ja. Och din panna låg helt galen. Ja. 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 Ska du säga hej då, Alice? Nej. Gå hit. Gå hit. Säg hej då. Tack för idag. Ja, jag tänker att jag avslutar videon här. Jag har gjort klart allting i stallet och ja, okej. Så att du filmar liksom. Jag ser inte vad jag filmar. Nej, men man kan ju fälla ner den då. Ja. Jag tar över. Du vill ju se. Jag tackar så mycket för att ni har tittat och hoppas att ni gillar videon, och vi ses helt enkelt i nästa video. Och har vi tur då så är all slasksnö borta. Så att det ser lite trevligt ut. Hejdå, ha det bra!